det är torsdag igen och det är dags att vi välkomnar fantastiska Nujin! En varm applåd till Nujin! Hej! Välkommen, välkommen! Varsågod! Underbart! Välkommen! Tack så mycket! Helt otroligt att få vara här. Ja, tack ska du ha. Vi börjar med första fråga. Varför blev du engagerad i Vänsterpartiet, Huddinge? Ja, alltså, jag hade ju varit och studerat i Malmö och i Växjö. Jag hade lämnat Stockholm ett tag. Och sen så kom jag tillbaka. Och jag märkte att saker och ting var precis som det alltid har varit här i Stockholm. Ingenting hade förändrats. Så jag, dels för att jag hade studerat mänskliga rättigheter, som jag tycker är väldigt viktigt och ligger mig väldigt nära och varmt om hjärtat, så såg jag ju en del sociala orättvisor i samhället, men som också återspeglar sig i Huddinge. Och jag kände att nej, men nu behöver jag faktiskt vara med och kunna göra en förändring. Så jag gjorde faktiskt det väldigt enkelt. Jag tog upp telefonen och ringde det partiet som jag tyckte låg mig närmast om hjärtat. Och då ringde jag faktiskt upp Vänsterpartiet Huddinge och sa bara, hejsan, jag skulle vilja vara aktiv. Och jag undrar hur jag kan aktivera mig ännu mer i politiken. Och då hade vi en ordförande, Elisabeth Ulin Karlsson, som också är en vårbybo. Jag fick ett väldigt bra bemötande. Och hon ringde faktiskt upp själv senare och sa, välkommen. Hur kan vi hjälpa dig att bli mer aktiv? Så på den banan gick det faktiskt. Började den fantastiska resan. Ja, precis. Och sen så har det ju fortsatt såklart. Jag började med sitt styrelse, alltså där man jobbar mycket med utåtriktad aktivitet. Man går ut och pratar med människor, man delar ut flygblad, man står ute på röda lördagar som vi brukar säga. Vi fokuserade mycket då på att prata med medborgare om hur deras vardag ser ut. Sen har jag ju suttit i lite mer parlamentariska uppdrag. Alltså det vill säga att man sitter i en nämnd. Och då har jag suttit i lite olika nämnder. Jag har suttit i förskolenämnden. Jag har suttit i socialnämnden där man har mycket sociala frågor. Och man får se hur människors utsatthet ser ut i kommunen. Jag har även suttit i demokratiberedningen hela vägen. Det är ju mina hjärtefrågor som sagt. Och sen så sitter jag självklart i kommunfullmäktige, alltså kommunens lilla riksdag som jag brukar säga. Och även i kommunstyrelsen, som kommunstyrelsen förbereder alla ärenden som går vidare till kommunfullmäktige. Det är några, ett axplock av de uppdrag jag har haft hittills, och jag måste säga, man lär sig otroligt mycket. Politiken är väldigt speciell på kommunnivå. På vilken sätt? På vilket sätt? Det är väldigt mycket att läsa till att börja med. Jättemycket handlingar. Och sen så är det ju ett uppdrag som kräver mycket tid. Det krävs att man har tid. Och det är också, tycker jag för min del, som har utländsk bakgrund. Även om jag kom hit som 7-åring och kan det svenska språket ganska bra. Så var det ofta väldigt svårt att förstå de här handlingarna. Jag tyckte att det var väldigt byråkratiskt språk. Det var väldigt svårt att förstå vad man skulle fatta beslut om och så i början. Och det var för sig en av de saker jag sen lade ett förslag om, att man ska ändra det språket så att alla medborgare förstår vad det är som man fattar beslut om i kommunen. Men det är några av de saker. Men det handlar också om, tycker jag, politiken handlar ju mycket om förtroende. Alltså att de människor som faktiskt har valt att rösta på en eller lägga sin röst på en har ett förtroende. Det handlar om att de partikamrater man samarbetar med också har ett förtroende. Och det är på det sättet som jag tror man kan i alla fall nå fram i politiken, genom att få de människor som
finns i ens omgivning, ja, men också sina kamraters förtroende till och med. Teamkänsla. Ja, precis. Fortsätter, då smittar man vidare till, ja, alla andra. Ja, att människor känner att de har tillit till att man kan föra frågor som är viktiga för samhället. Eftersom vi är ett feministiskt parti också, ja, till att få fokusera på politiken och underlätta det här. På vilket sätt tycker du att ni är feminister? Ja, alltså, jag skulle säga så här. När vi är ute till exempel och pratar med människor, så tittar vi på vilka samhällsproblem det finns. Yeah. Men man ser också många brister. Om jag går ut till exempel i de områden där jag rör mig mest. Jag är ju ute mycket i Flemingsberg, Vårby gård, kanske Skogås också. Där ser man ju att vi har väldigt många unga tjejer som jag vet finns i området, men som man inte ser så ofta. Vi ser dem inte på fritidsgårdarna. Vi ser dem kanske inte i olika politiska sammanhang där det finns möjlighet att vara med och aktivera sig till exempel. För det är också en sak som jag märkt. Det är väldigt många unga tjejer som skulle behöva synas mer i politiken, men där vi har ett svårare jobb. Men vad kan det vara innebär? Jag tror vi måste bereda plats för unga tjejer. Och särskilt unga tjejer med utländsk bakgrund tycker jag också. Att våga. De får våga, men inte bara våga, liksom, att de får ta plats i det offentliga samhället. Man har ju lite en bild av hur man ska vara. Mycket det man får hemifrån tror jag också. Att det finns skillnader mellan hur en pojke ska föra sig och en flicka ska föra sig. Vi tittar mycket på de sakerna. Till exempel så har vi lagt ett förslag i förskolan. Mm. Tycker vi att man ska satsa på genuspedagogik. Alltså där man som personal får gå in och lära sig att man inte gör skillnader på vad som är typiskt kvinnligt och typiskt manligt. Alltså man bryter de här traditionella könsnormerna. Men också där det finns idéer från unga tjejer och killar till exempel. Att vi plockar upp dem fort. Vi måste få ett mer jämlikt Huddinge. För att det är alldeles för stora skillnader idag på hur det ser ut i de olika kommundelarna. På den utbildning man får beroende på vad man har för hemadress. På hur aktiviteterna ser ut. På hur kriminaliteten visar sig till exempel i de olika områdena. På hur inkomsterna ser ut. I dagsläget är det vissa områden i Huddinge som utmärker sig. Alltså vi har stora klyftor. Och det är någonting som bekymrar mig djupt. Och här känner jag att jag har ett stort uppdrag att vara en röst för de här människorna. Mm. Och det är ett jobb som jag tar på väldigt stort. Och samtidigt du har viktiga frågor som du satsar ännu mer, kan man säga, stark social rättvisa. Mm. Så kan du berätta om det här och lite mer som du tänker mycket mer på förebygga. Så man förstår exakt. Ja. Men vad tycker du nu efter så här olika satsningar och förslag och som man vågar. Vad tycker du nu att fortfarande är problemet blir inte loss? Fortfarande. Ja, alltså olika områden stamplas med sociala vad kan man kalla den sociala osatta områden, men fortfarande begriper inte det att det ska byggas någonstans. Jag tror att det största problemet idag är att vi har väldigt många politiker som kan kanske förstå hur det är i de områden där man själv inte bor eller har växt upp. De här områdena som du kallar för socialt utsatta områden. Men som tyvärr inte kan identifiera sig. Mm. Jag brukar jämföra det med att jag kanske läser en tidning. Och sen är jag själv en person som har varit med i krig till exempel. När jag läser den tidningen så är det mycket lättare för mig att kunna identifiera mig med innebörden av att ha levt under krig. För du upplevde det här och precis. Du förstör exakt. Precis. Medan en person som kanske aldrig har varit med och har växt upp i en trygg tillvaro kan läsa om det och tycka att ja, men det är hemskt med krig, men kan inte riktigt identifiera sig. Och därför tror jag det är viktigt att man får lyfta fram själv, eftersom man själv har varit med många gånger, de avviksidor, de nackdelar som faktiskt finns, de problemområden som finns, som man själv har varit med och sett under tiden man har växt upp. Yeah. Jag ser till exempel i våra förskolor, i de områden som vi kallar för just de
socioekonomiskt utsatta områdena, att behörigheten på personalen är mycket lägre. Och jag tänker, hur går det här ihop? Jag menar, här har vi kanske ett bredare stöd av språk, stöd till exempel. Då måste vi satsa ännu mer. Yeah. Vi måste ju satsa på att alla människor har, jag brukar säga, grundläggande mänskliga rättigheter. När vi alla är här och har exakt samma grundförutsättningar, så kan vi börja prata om andra rättigheter. Yeah. Men vi måste alla nå upp till den här första grunden. Och där är vi inte. Alltså det är, än idag, vi saknar mötesplatser. Vi ser att kriminaliteten till exempel är mer utbredd i de områdena. Och om man ställer sig själv frågan varför, så handlar det ju om att man behöver satsa på arbetsmarknadsinsatser. Vi har väldigt många människor som inte har något arbete. Vi har många människor som till exempel kanske väljer att inte studera vidare. Vi har många människor som kanske skulle behöva stöd och behövt stöd redan från början för att undvika hamna i kriminella miljöer. Alltså det är alldeles för lätt i dagsläget för till exempel gäng att rekrytera personer till destruktivt. Jag tror att vi behöver olika typer av stöd. Alltså framförallt behöver vi ta fasta på de människor som kommer hit. Att jag är ju, alltså, det jag upplever är problematiskt är att när man pratar om de här områdena så homogeniserar man. Man menar liksom att invandrargruppen är en homogen grupp. Alltså, vi är ingen homogen grupp. Även inom den gruppen finns det människor från helt olika länder, med helt olika bakgrunder, med helt olika utbildning, med helt olika erfarenheter. Vi måste förstå att vi kan inte klumpa ihop de människorna till en enda grupp. Och där har vi människor som är högutbildade, men vi har också människor som kanske aldrig har gått i skolan. Och där behöver vi olika insatser. Vi behöver kunna kartlägga bättre. De personer till exempel som vi har som kommer till Sverige, som aldrig har tidigare studerat eller gått i skolan, där behöver vi snabbt gå in och se till att man kan få komma igång med kanske utbildning. Bättre introduktion kanske. Jag tror det är väldigt viktigt att vi utbildar kvinnor framförallt. Jag tror det är vägen till att lösa många problem. För att jag tror att kvinnorna förmedlar väldigt mycket till samhället, och de förmedlar väldigt mycket till sina barn också i familjen. Jag tror att familjerna är väldigt viktiga. Jag brukar själv säga att familjen är ju en skola också. Ja. Och jag tror att genom att utbilda kvinnor mer, så tror jag att vi dels når ut till barnen på ett annat sätt, men vi skapar också ett mer jämställt samhälle. Alltså där kvinnan kanske får möjlighet till att ta vara på sina rättigheter mer. Man skapar en mer jämställd relation på sikt. Man skapar ett mer jämställt samhälle på sikt. Och det är ju ett av våra uppdrag, framförallt liksom att man ska försöka skapa ett jämställt samhälle. Men också att vi behöver ju just de här kvinnorna, få ut dem och vara delaktiga i samhället i olika frågor. Och det kan vi inte göra om vi inte satsar på dem. Mm. Om de inte vet vad det är som informeras eller vad det är som händer runt omkring. Under min tid som politiker, jag tycker ofta att vi beskriver Huddinge på helt olika sätt. Borgarna, alltså de som styr kommunen idag, som har regerat i 12 år, de har en helt annan bild av Huddinge, många gånger vad jag har hört, än vad jag själv har. Alltså när jag ser mig själv som en Huddingebo och den vardagen jag har, så känner inte jag igen den beskrivning som de har. Jag känner inte igen det i Huddinge. Jag ser underskott, jag ser nedskärningar. Jag ser alldeles för stora klyftor mellan de olika kommundelarna. Jag ser människor som kommer i kläm. Och jag ser människor som inte har tillgång till en bostad många gånger. Precis. Och de här sakerna, det är ju sånt som, det försvinner ju inte av sig självt. Utan det gror. Det växer och växer och växer om inte vi hittar en bra lösning. Och därför är det viktigt att gå in tidigt. Hitta lösningar. För att det inte ska bli så pass stort att vi inte kan kontrollera det. Yeah. Vi behöver bostäder till exempel. Tittar du på Huddinge, det är också en satsning på integration. Om vi tittar på det uppdrag som vi har fått i Huddinge, där vi har fått en hel del nyanlända som vi har fått ta emot. Alla kommuner har ju fått en viss ansvarsfördelning kring mottagande av nyanlända. Människor som har
flytt ifrån sina länder på grund av krig, på grund av förföljelse, förtryck, som har varit väldigt utsatta. Där tycker vi det är viktigt till exempel att när man planerar för bostäder, man har planerat för bostäder på helt olika sätt i de olika kommunerna. Men när man planerar i Huddinge till exempel, så ser jag att det planeras bostäder oftast ganska långt ifrån civilsamhället. Okej, men om vi vill att människor ska lära sig det svenska språket, är det då inte bra att vi har en möjlighet för de människorna att kunna kommunicera med vanliga medborgare? Om vi placerar boendena långt ut i skogen eller högt upp i Sverige, norra delen, där det inte finns så mycket kontakt med civilsamhället, då försvårar vi också integrationen. Alltså, vi har ju nu senast lagt en motion, ett förslag om ökat valdeltagande. För vi ser ju, när vi pratar om det här med ojämlikhet och jämställdhet, att det är väldigt många människor som inte röstar. Och man kan se särskilt i vilka områden man inte röstar. Där tycker vi att man måste gå in och satsa extra på att dels informera människor om varför det är viktigt att rösta. Men också, tror jag, i grund och botten jobba mer inkluderande. Man kan inte förvänta sig att människor som inte känner sig inkluderade i samhället eller i politiken ska vilja rösta i samma utsträckning som andra människor som kanske känner sig mer delaktiga i politiken. Där har vi ett väldigt stort jobb. Och där har vi från våran sida, vi har satsat på att man ska lägga en miljon till exempel i våran budget på ökad valdelaktighet i de områden där valdeltagandet är som lägst. Det tror jag skulle innebära jättemycket för de människor som bor i området. Det är viktigt att vi får människor att känna sig viktiga och i hela Huddinge. Yeah. Fantastiskt. Underbart, tack för idag. Och du vill en varm applåd till Fantastiskt Nudging. Merci, tack för oss.